något. Nej, nej, nej. Jag har ju ingenting. Ah, ah, är det sånt bemötande du får? Nej, jag reser. Är jag nykter och fin, bläser i gabardin och vita jeans. Jag har inget, men jag vet hur det går. Jag tar tullarna emot mig med en svart labrador. Pipor och Askar ifrån Köpenhamn. De letar Pipor och Askar ifrån Köpenhamn. Pipor och Askar ifrån Köpenhamn. De letar Pipor och Askar ifrån Köpenhamn. Från Holland via Bonn och Berlin i en limousin, ren och fin. Jag tog färjan över Öresund och sen tog tullarna emot mig med en svart jävla hund. Pipor och Askar ifrån Köpenhamn. De letar Pipor och Askar ifrån Köpenhamn. Pipor och Askar ifrån Köpenhamn. De letar Pipor och Askar ifrån Köpenhamn. Varje gång jag kommer hem från Danmark, varje gång jag kommer hem. Varje gång jag kommer hem från Danmark, varje gång jag kommer hem via Köpenhamn. Det är hela för jävligt där jävla skitlandet där man varit ute på turné. Och knappt blir man insläppt när man ska hem igen, va. Först var det i det båset, sen var det kolanalt. Sen var det kolaralt och oralt och rektalt. Och sen blev det kanalkoll också med oss och P3, då fick jag gå. Är jag nykter och fin, bläser i gabardin och vita jeans. Jag har inget, men jag vet hur det går. Då tar tullarna emot mig med en svart labrador. Pipor och Askar ifrån Köpenhamn. De letar Pipor och Askar ifrån Köpenhamn. Pipor och Askar ifrån Köpenhamn. De letar Pipor och Askar ifrån Köpenhamn. Varje år kommer hem från Danmark, varje år kommer hem. Varje år kommer hem från Danmark, varje år kommer hem. Varje år kommer hem från Danmark, varje år kommer hem. Varje år kommer hem från Danmark, varje år kommer hem via Köpenhamn. Det låter inte klokt, Robertson. Jag reser, de tar mig. Jag reser, tunneln tar mig. Jag reser, de tar mig. Jag reser, tunneln tar mig. Men jag har ingenting. Nej. Du vet. Nej, Robetson har aldrig någonting på sig, vet han inte. Så jag åker bort igen. Nej.